Sämsta plats. Här har vi med botten. Vi ska åka och fiska stora gäddor. Jag gjorde det väldigt snabbt med en sån motorbåt, 100 km i timmen. Vi ska åka och fiska nu. In i vassen fiska stora gäddor. Med fina fiskedrag. Vad gör du? Ja, bra. Knyter vi en knut här, så tar man den så och så blir det en ögla där. Då vrider man på tafsen om man har någon. Annars blir det jobbigt när en gädda kommer vidare. Försvinner den och drar i, det är inte bra. Så trär man in den, snurrar man den 8 gånger. Och så trär man in den i lilla öglan här. Nu tar man tag i den. Så. Och spänner du åt. Ah! Så gör man så flera gånger. Det är fint det. Jo, det är smart. Ja, nu är vi i vassen här. Det fick ingen jävla idag. Ska vi utforska andra ställen på denna planet? $75,000 per Ja, nu ska vi åka till ett okänt ställe, va? Men ändå känns stället som vi vet vart det är. Vi åker rakt ut ditåt, va? Så kommer man till en liten inskurva, va? Så stannar man där. Men vi har ingen ankar så vi får ro hela tiden. Ja, det blir en story timer. Det var det här berget där. Det var där jag skulle klättra upp ett träd, va? Och hämta en pinne som jag skulle kasta i vattnet, va? Och så hände en sak. Jag ramlade ner från trädet och slog i knät. Det började blöda. Ja, det blir en liten exklusiv material här. Det var den här, någonstans i den här delen av sjön, va? Som det var tre män i en båt som skulle fiska kräftor. Det var sent på natten. De kom aldrig tillbaka. För jag tror de drunknade idag. Och än idag så kan man höra dem gråt i natten och plaska nu. Fast det är ingen här. Ja, nu har vi hittat något fint här i vattnet. Så vi ska kika på vad det är. Kan vara en fisk, kan vara en haj, kan vara en människa, kan vara vad som helst. Men vet. Nu kommer vi. Oj oj, så spännande här. Oj oj oj. Nej, nu ror vi lite. Våka nu. Nu ska ni fiska med oss här och se någonting helt spektakulärt. Det är en rotfrukt. Det är sparris. Här ska jag ha.
Ja, nu är vi på väg in till Gustaviken här. Där Gustav Hallberg fick 3, tror jag det var, fina gäddor. Som vi släppte tillbaka naturligtvis. Det var en svanjävla utav helvete här. Så man får fan akta sig nu i åran så det inte kommer att ta det. Sådär, nu ska vi fiska här. Ja, nu kör jag med ett mörumspinner här. 18 gram va? Går som fina fiskar va? Kan man få upp med de allra finaste gäddorna med. Våga inte kolla in i den där. Tjena bloggen. Nu är vi fiskar här. Kolla jättemycket fisk. Det är 2 jävla inavlade idioter som inte kan fiska. Ja, det är så det funkar. Ja, nu är vi i en sjö här någonstans. Vet inte fan var vi är på väg. Vi är på väg någonstans. Norrut tror jag. Ja, samlagt idag har vi fått inget jävla fisk. Massa jävla bottnar har vi fått. Jag ser lite plask här och där. Ja, det är så det ska vara när man fiskar. Ja, det är så det funkar. Ja. Fan vad fridfullt det är. Fy fan. Vad har du inzoomat? Fan, nu får någon fisk här. Det här är fisk. Fisk, fisk. Och den där fibla jäveln. Hur är du? Fan, vad är det här? Alltså, det är asling. Kolla. Vi finns en gång här. Oj, så fin. Det är 2 inavlade idioter. Där. Helt jävla inavel. Ja, så fin solen är. Oj, vad länkar. $75,000 brorsan. Ja. Ja, i veckan kommer det nog komma lite mer videos när vi fiskar och gör annat roligt. Ja. Det är kul, ja. Jävligt kul. Fan vad det kliar i röven. Fy fan, hemorrojder ut här, vet du. Fan vad det lyser. Oj vad han kastar. Ska vi kolla hans fisketeknik här. Ser expressionell ut. Riktigt fin. Ja, han är lite blyg den där jäveln. Här har vi en liten jävla anka som ska byta drag. Han sitter där som ett jävla miffo. Och försöker göra någonting som man inte vet hur man gör. Han håller i en fisk. Kan du visa fisken? Nej. Nej, någon dum huvud. Ja. Så nu fiskar invaliden igen. Det går inte så jättebra så att säga, va? Jag tror det, men jag får bara botten upp hela tiden mot rassel. Jag har fått en orm på kroken. Ja, det är en orm. Nej, det var en pinne. Årets put går till Rasmus Holgersson.
Kolla fina bollar. Hårbollar. Yeah. Kolla nu. Ja, vi har fått fisk. Jag riktigt.